Då står vi tillsammans med Padibba som är GIF Sundsvalls senaste nyförvärv. Ansluter från Brandbergens IF. Kan du berätta lite om dig själv, Pa? Jag är en snabb forward och ganska teknisk. Och snabb i djupled och sånt där. Och gillar bollar i djupled. Nu har du tränat en tid med GIF Sundsvall och blivit spelklar. Och togs ut i truppen nu till matchen mot Västerås på måndag. Hur kändes det att bli uttagen till matchtruppen? Känns jättebra faktiskt. Det är kul att bli uttagen. De här träningarna som har varit, har du känt att du kunnat hänga med bra och kunna lära känna medspelarna bra? Ja, det har jag faktiskt gjort. Det har gått bra på träningarna och sådär och känt på nivån och allting. Så det känns bra. Och lagkamraterna är grymma. Hur ser du på dina chanser till spel nu då på måndag? Det vet jag inte. Alltså jag vet inte vad jag ska svara på det, men förhoppningsvis får man göra ett inhopp så kanske man får avgöra. Vad kan du tillföra tror du på planen då om du skulle bedöma dig själv som spelare då? Ja, om jag skulle få hoppa in så skulle jag kämpa, alltså kriga för att få göra målet. Sen hjälpa laget att vinna, självklart. Vad vet du om motståndarlaget Västerås? Faktiskt ingenting alltså. Jag har inte hållit så mycket koll på dem. Okej, men vad tror du om matchen då? Känslan i laget, ser det bra ut i truppen? Ja, det är bra harmoni i laget och alla är glada. Och efter dagens träning ser det bra ut. Okej, tack så mycket Pa och lycka till i matchen mot Västerås. Ja, tack så mycket.